Nu rullar vi och Henrik Mitterman, det här är ett extremt händelserikt börser. Det finns mycket att summera i alla fall. Ja, den amerikanska centralbankschefen som borgar för fortsatt rally på börsen i alla tider. Och sen har vi fred och frid och oljan flödar och priset ned och då ska räntor gå ned. Ja. Eller? Kan det inte bli bättre? Det är fredag, det är midsommar. Henrik Mitterman är på tråden från Frankrike. Gabriel Mellqvist är här. Nu kör vi. Din nya idol är Kevin Warsh. Ja, det måste jag säga. Och en eloge till dig och EFN för direktsändningen onsdag kväll med presskonferens och kloka kommentarer från dig och dina gäster. Kevin Warsh, den nya centralbankschefen. Vilken hjälte! Alltså jag tycker jag fick ett sånt förtroende för den här mannen. Jag undrar om någon tittade på vår extra långa Fed-sändning. Över en timme, en av Sveriges vackraste kvällar. Fotbolls-VM konkurrerar. Men det var extremt intressant. Första banala betraktelsen är ju att han är ju kul. Det var ju roligt att lyssna på honom. Han sparrade med presspoolen. Det negativa taket är att han inte ger några detaljer. Han är hård, han är kortfattad. Han säger att centralbankerna har misslyckats, särskilt Fed. Vi ska tillsätta kommittéer för att utreda och göra om och göra rätt. Makroekonomiska prognoser är ingenting att ha. Det är ingen idé att komma med framåtblickande utfästelser om penningpolitiken. Och den mesta datan vi använder är helt värdelös för att möta inflation. Nej, men jag håller med. Det är väl det som är så befriande. Här kommer en man som säger som det är. Att alla de här liksom, det betyder att man har långa pressmeddelanden och detaljerade prognoser. Det gör ju inte ekonomin mer förutsägbar eller penningpolitiken för den delen. Här kommer ett pressmeddelande på 5 meningar. Underbart! Det var ju mycket som återspeglade tankar vi har bollat här. Vi ska inte ta för mycket cred här, men vi har ju pratat om att prognosmakandet är svårt eller meningslöst eller bara en ren underhållningsövning. Jag tyckte också det var intressant att han pratade så mycket om att den ekonomiska data vi använder inte är användbar. Det har vi nämnt ett par gånger att mycket av den här, särskilt den amerikanska datainsamlingen, bygger ju på att man ringer runt till människor som sitter hemma och svarar i sina fasta telefoner och ställer bedagade frågor om ekonomin och får daterad information. Det här är en ny Fed-chef som vill ha realtidsdata och låta marknaden styra mycket mer. Det är precis som du säger, han dissade ju de här enkätundersökningarna och tankarna går ju till den legendariske Fed-chefen Alan Greenspan. För Alan Greenspan, och detta av 2 skäl. Det ena är att Alan Greenspan dissade ju också en hel del av de där enkätundersökningarna. Han menar ju att man ska titta på vad amerikanerna gör, inte vad de säger. Och det tycker jag är klokt. Det andra som för tankarna till Greenspan, det är ju att han vill ju inte han vill inte ta bort inflationsmålet, men han verkar ändå liksom öppen för att man kanske ska ha lite bredare tolkning av inflationsmålet. Och då kommer man tillbaka till Alan Greenspan, för på den tiden, och då funkade ekonomin utmärkt, då var det sustainable growth, uthållig tillväxt. Det tycker jag är ganska bra. Jag tycker att det är helt jäkla fel. Då funkar det bra. Alan Greenspan byggde ju upp stora excesser som ledde till finanskrisen som var snubblande nära att sänka hela världsekonomin. Det var väl inget bra? Nej, men det som gör mig bullish vad gäller detta, sen kan vi komma in på krig och annat som kanske är ännu mer bullish eller inte, vad vet jag. Det är ju att den här mannen tror jag gör som Alan Greenspan. Greenspan, han var övertygad om att IT, som vi var inne i den IT-boomen som det kallades, IT kommer att lyfta produktiviteten och det kommer sänka inflationen och därför kan vi ha väldigt låga räntor under lång tid. Och det gillade ju börsen. Nu tänker jag att Kevin Warsh gör exakt samma sak, men vi byter ut IT mot AI och det kommer lyfta produktiviteten och därför kommer vi att få se lägre inflation enligt hans tankeramar då.
Och då ska börsen upp. Han resonerade om det, det var intressant att höra, men han var ju också väldigt högaktig. Han sa ju att Fed kommer att leverera, alltså inte att inflationen kommer gå ner av sig själv eller den övergående, utan han sa att Fed-direktionen kommer att få ner inflationen. Och det tolkade inte jag som att han bara ska vänta på att AI ska fixa biffen eller att freden ska ta hand om det. Jag tolkade det som att det blir åtstramningar, och marknaden gjorde väl den tolkningen också, för börsen var ner. Stämmer. Och det du refererar till, det är den sista av de 5 meningarna i det penningpolitiska budskapet. The committee will deliver price stability. Punkt slut. Du nämnde skillnaden mellan enkäter och riktiga data. Vi fick ju faktiskt starkare än väntat detaljhandelsstatistik, alltså retail sales ifrån USA. Apropå att det vi har tagit upp ett par omgångar, att konsumentförtroendet i USA är så otroligt lågt. Sen får vi ändå starkare än väntat utfall. Kanske säger det någonting om att statistiken är dålig. Greenspan var ju, vi har dragit många Greenspan-anekdoter i våra 108 avsnitt hittills. En är ju att han var så icke-kommunikativ att marknaden försökte bedöma tjockleken på hans portfölj på väg in i mötena som ett sätt att avgöra vart penningpolitiken var på väg. Och det är inte bra. Det sägs ju också, eller han har väl själv skrivit om det i sina memoarer, att han hade svårt att få fram budskapet till sin blivande hustru när han friade. Han hade lindat in det så mycket. Han tog fria till henne 4 gånger innan hon förstod vad han menade. Han pratade centralbankslingo. Ser Kevin Warsh ut lite grann som Erik Thedéen? Ja, men lite. Eller? Tänk på det. Jag ska verkligen fundera på det. Men du, jag tänker på det, men nu har vi ju... Det är rätt fascinerande. Idag har vi fått fredsavtal på plats. I Versailles, i Guldspegelsalen. Har det signerats några andra fredsavtal i Versailles? Kanske du som kan tidigare. Och jag tycker bara det är så fascinerande när man tänker efter här. Det hela inleddes väl den 28 februari, kriget? Ja, fast avtalet signerades ju den 28 juni 1919. Eller pratar vi om olika fredsavtal nu? Nej, jag pratar om det krig som nu avslutas. Just det, ursäkta. Just det, medan du läser på om tidigare Versailles-freder. Fredsavtal. Kriget inleddes den 28 februari och enligt uppgifter så har USA bombat för omkring $100 miljarder. 200 hörde jag. Alltså, 200? Okej. Jag kan inte. Nej, inte jag heller. Men vi säger 100-200 miljarder dollar har det kostat att bomba sönder delar av Iran. Och sen nu kommer man att få ihop en fond på 300 miljarder dollar för att bygga upp det man har bombat. Och sen öppnar man det där sundet som var öppet sedan tidigare. Och då ska oljepriset ned och alla är glada. Och under hela den här tiden så har S&P 500 gått upp 10%. Ja. Ska det inte falla då när freden är här, eller? Ja, det är väldigt Trump. Det påminner om handelsavtalet i det att man först går ut och gör saker sämre. Sen återmanställer man det till något som inte är lika bra som innan, men nästan. Och då är börsen på något sätt gladare i slutändan än början. History teaches us giving billions of dollars to theocratic lunatics who want to murder us is not a good idea, säger Ted Cruz. Kanske inte den republikan vi citerar oftast här i podden. Trump har fått många nygamla ovänner emot sig i det här. Han ger ju upp, kan man ju säga. Iran får anrika uran igen, och de får ballistiska missiler och de får, vad sa du, 300 miljarder dollar. De får massor av pengar. Jag undrar riktigt vad han har åstadkommit förutom att han har bombat skiten ur landet och i och för sig slagit ut hela den gamla ledningen i den här nationen. Ja, och tillsatt en ny ledning med sonen till den förra extremisten som väl antagligen inte är jätteglad efter att pappan och hustrun och 2 av hans barn väl har blivit mördade eller dödade. Nej. Men det är en annan sak. Men jag tänker på det också att om vi går till den krasst ekonomiska biten, så förutom alla de här pengarna då, så har ju amerikanska långräntor under denna period gått upp 50 punkter.
Alltså 0,5 procentenhet upp i långa räntor. 2 räntehöjningar alltså. Ja, i den bemärkelsen. Men här, om vi tänker på att USA, vi säger att USA har ungefär en statsskuld som motsvarar en hel års BNP. Då blir det alltså kostnaden i räntor har ju då gått upp alltså med motsvarande 0,5% av BNP. Det är rätt mycket. Det låter väldigt mycket. Ja. Det är väldigt intressant också. T-bills, alltså korta statspapper med väldigt kort löptid, står nu för 85% av det som den amerikanska staten ger ut. Alltså 85% av finansieringen. Det kanske låter tekniskt, men det innebär att man är väldigt beroende av ränteförändringar i det korta perspektivet. Ja. Förut hade man lång löptid på skulden och då gjorde det inte så mycket om räntorna svängde i det korta. Nu blir det ju stökigt direkt. Det du precis beskriver får ju ganska snabbt genomslag på det amerikanska underskottet. Ja, och framförallt om vi nu skulle få se styrräntehöjningar som ju direkt påverkar de här korta räntorna, så skulle det vara ganska så besvärligt. Men vad tänker du? Jag menar, vi har fått liksom uppställ på börsen under hela den här perioden. Ja, och nu då? Ja, men nu ska väl börsen fortsätta gå upp. Det är ju den enda den gör och vi har alltid fel. Då ska den gå upp för att nu vi har glatt oss åt fredsslutet och nu har vi fredsslutet och då ska det gå upp ännu mer. Ja, så det borde ju vara någon slags sell the news kan man tycka. Men oljepriset sjunker ju faktiskt på ganska bred front. Så kanske ska den fortsätta uppåt. Eller så får man någon slags trötthet. Först hade vi rapportsäsong som skulle dra upp börsen och sen hade vi fredsförhoppningar och sen nu undrar vi vad nästa grej är. Det är väl AI Capex då? Ja, igen. Vet du att vi är den 16:e mest populära podden i Bulgarien? Ja, det vet jag, för du smsade mig mitt i natten och berättade det. Kan du utveckla? Nej, men det är så roligt. Vet jag är helt besatt av den här poddstatistiken och så gick in och kollade på vad vi är som mest lyssnade och tittade på Spotify och då dök det upp att det naturligtvis är mest i Sverige och Norge och lite Finland och sådär. Men Bulgarien, där är vi alltså, på Apple Podcast är vi nummer 16 och på Spotify är vi nummer 33 i Bulgarien. Är vi alltså den 16:e största affärspodden i Bulgarien? Ja. Otroligt hedrande. Ja. Göran Olsson från Boden hälsar att han är på semester och sprider poddens evangelium på Mallorca för att öka lyssningen också i sydvästra Europa. Det tackar vi för. Börser flyttar fram positionerna ännu mer. Elekta gjorde däremot tvärtom. Mycket bolagsnyheter, jag vill nämna dem kort i flödet så att för att behålla den här tunna fernissan av börsinnehåll i vår podd. Elekta ner på sin kapitalmarknadsdag rätt mycket, 6-7%, inget vidare. Atrium och Securitas har också haft kapitalmarknadsdagar i dagarna. Men Munters är något jag har tänkt lite på. De ska sälja foodtech och bli renodlade inom datacenter. Vi vet ju att Munters jobbar med datacenter och att det är hett. Sen har man också en del som riktar sig mot den som odlar kycklingar eller håller på med mat. Jag tror att det är mindre sexigt än vad man tror, lite fläktar och lite sånt. Men det känns som att alla vill det finns ett hårt tryck på företagsledningar där ute att renodla och satsa på det som är sexigt. Ja, datacenter i det här fallet. Essity har vi pratat om tidigare. Man vill göra sig av med den minst smickrande delen av verksamheten. Man har försökt sälja den ett tag, inte hittat någon och nu går man ut liksom brett och säger att det är till salu. Det är min känsla på Munters också. Ja, och alla blir så glada för att man gör om det där reptricket som många framgångsrika företagsledare och styrelser har gjort. Och det ska renodlas och det ligger i tiden. Men vem ska köpa grejerna? Ja, det undrar jag också. Och min känsla, vi har ju pratat så mycket om det här med riskkapitalbolag, att de har svårt att sälja grejer. Jag kan tänka mig att renodlande börs-vd:ar inte heller har så lätt att sälja grejer fortfarande i den här miljön. Så vi får se. Det är inte ett private equity-bolag antar jag som köper Munters foodtech-division. Det ska väl vara någon industriell köpare. Ja, jag antar det. Jag var på ett väldigt fint seminarium, Engelsbergsseminariet förra veckoslutet. Jag åkte efter vi spelade in podden förra gången. Lärde mig mest om
renässanshistoria och statsskick, det som kallas statescraft och demokratifrågor. Lärde mig en hel del om Machiavelli som jag ska berätta för dig snart. Men lite grann i pausen så träffade jag en riskkapitalist och en förvärvsbolagsgeneral kan man säga. Och det finns ju så många förvärvare i Stockholm på Stockholmsbörsen så vi kan låta vederbörande vara anonym. Men han berättade att han allt oftare, alltså riskkapitalisterna är inte längre med i budstrider om saker på samma sätt. Och till och med så börjar man köpa det från riskkapitalister. Det här är liksom nytt. Riskkapitalet verkar lite stukat. Det här var ett anekdotiskt kaffeautomatsdiskussion, men jag tyckte det var intressant apropå våra riskkapitalspaningar. Sen kom, det här var en fin konferens och det var liksom mycket fint folk där. Sen kom en miljardär som jag känner som är riskkapitalist gående och anslöt till konversationen. Och han berättade att han var tvungen att hjälpa en kompis med ett brygglån. Alltså en annan riskkapitalist miljardär som skulle in med några pengar för något utlovat åtagande. Om du signar upp i en riskkapitalfond till exempel så kan du ju bli kallad att du liksom måste skicka in pengar. Och då har den här förmodade dollarmiljardären behövt hjälp av en kompis att ordna med likviditeten tills han hade cash. Och det här var också anekdotiskt, men enligt den andra samtalspartnern i den här konversationen, något han tyckte sig se mer av. Att även rikisar hade likviditetsproblem, särskilt inom private equity. Jätteintressant spaning. Jag tror att du är någonting på spåren här. Alltså det finns ett problem inom den branschen. Och det behövs pengar och de delar inte ut så mycket pengar för de kan inte sälja några bolag. En del av problemet är ju också, apropå, jag frågade om Partners Group var liksom representerat som vi snackat om tidigare som har stoppat en fond för uttag. Och det var en väldigt fin och ansedd firma. Men det kom upp igen det här problemet att man inte längre kan fylla på riskkapitalfonderna hos institutioner utan man måste gå till private wealth, alltså förmögna privatpersoner. Och då har man lite mer likviditet in och ut. Man har inte samma 10-åriga tålamod så det är inte lika lätt att möta uttagskraven. Vederbörande, sista reflektion från den konversationen, vederbörande är extremt framgångsrik men han beskrev sitt liv som ett evigt sittandes på knä där man bad folk att investera pengar i riskkapitalfonder. Det kanske inte är så lätt. Det kanske underskattar arbetet som ligger bakom. Ja, säkert. Ingen går fri. Inte ens Schweiz sänker sin BNP-prognos och höjer inflationsbedömningen. Det gjorde ju USAs centralbank också. Man befarar mer inflation än vad man har trott på förut. Du, apropå ett närliggande land när vi ändå är inne på Schweiz. Det är så att BMW har ganska betydande problem. De är svarade ju. Ja, exakt. Eller sänker sin outlook för 2026. Exakt, och det är ju lite svagare i Kina, det är asiatisk konkurrens och det är pressade marginaler. Liksom tidigare var man uppe på hyggliga bilmarginaler, det är en trist bransch, men nu är det liksom nere på riktigt låga nivåer. Lite tidens tecken, dessvärre. Ja, men är då tidens tecken att det aldrig vänder för förlorarna på något sätt? Vi har pratat så mycket om fastigheter att jag inte orkar snacka om det igen. Vi kan nämna att Sagax tog in pengar i en emission i veckan. Småbolagsfonderna var uppe i Börslunch i måndags. Vi kan lyssna på ett klipp därifrån. Det var tufft för småbolagsfonder. Det får ju mig att kolla då på vilka småbolagsfonder köper man. Vi har redan pratat om en. Carnegies småbolagsfond och sen så ligger Nordeas institutionella småbolagsfond med inflöden. Kan man ju spekulera. Är det så att institutionella investerare ser något som andra inte ser och väljer att köpa in småbolagen och väntar sig en vändning? Det är liksom fortsatta utflöden. Även om utflöden har minskat så är det fortsatta utflöden även där. Och så hade jag Skistars vd, Skistar rapporterade på torsdagen och var upp 10%. Aktien har gått väldigt svagt in i det här, ska vi säga. Men till och med Stefan Sjöstrand verkar lite missnöjd. Tycker att man var tvungen att sänka priserna och locka med kampanjer för att få Thule-familjen att lätta på plånboken. Irankrig, dyrare bränslet, liksom tyngde också marginalen. Det verkar som att svenska konsumenter fortfarande är lite försiktiga. Har du något take på det? Ja, lite försiktiga, men det är
alltså vi klarar oss relativt sett bra. Alltså i jämförelse med resten av västvärlden så har vi ju ganska rejäla reallöneökningar, disponibelinkomstökningar. Så att jag tycker hoppet finns. Hoppet lever. Hoppet lever. I Skissters fall så var just fastighetsförsäljningen, alltså jag antar att man säljer fjällstugor till folk, den var lite avvaktande och var en dämpande effekt. Vi kan lyssna på Stefan också, han är ju lite av en stammis i våra poddkrokar. Inför nästa vinter så kommer vi höja priserna ungefär 4-4,5%. Det är det vi har aviserat. Men jag skulle nog vilja säga att det här osäkra omvärldsläget, det gynnar oss då istället. Så att ha 3% bättre bokningsläge, det är väldigt starkt skulle jag vilja säga. För att man kan ju tycka att 1 eller 2% det är inte så mycket, eller 3, men om man tittar på totalen i antalet bokade nätter så är det på en hög nivå, vilket såklart känns bra inför vintern. Kul med midsommar, Henrik. Hur ska du fira? Den ska firas här i Frankrike. Laddar upp naturligtvis inför den stora fotbollsmatchen dagen efter Sverige-Nederländerna. Det låtsades jag bara som jag var fotbollsintresserad. Tittar du på fotboll? Ja, men det är klart man ska se på det här. Ja. Jag är helt fascinerad att svenska krogar får vara öppen mitt i natten. Det har gått mig lite grann förbi, men i måndags morse när jag vaknade vid 7 hörde jag ett par riktiga fyllerister utanför fönstret och tänkte det var ju konstig tid att vara full på gatan. Men det får vi nu. Det är någon slags Berlin-liknande euforitillstånd med nattöppna. Ja, men det är väl väldigt trevligt. Jag tänkte på det här en dag när jag tittade på Frankrike mot Senegal och jag var på ett café här i lilla byn och alla liksom hejar så mycket och man har på sig liksom en Zidane-tröja. Och det är väldigt sympatiskt. Men det, apropå roliga saker som hänger ihop med både ekonomi och annat. Jag var i Abekos. Jag har massa fotbollsspaningar om du ska gå vidare. Jag ska inte gå vidare. Jag vill bara en liten passus. Ja. Jag var uppe i Abekos på den skånska sydkusten under helgen. Och Abekos hade vunnit i postkodlotteriet så att det postnumret har valts ut. Jag kan inte riktigt systemet. Men kan man köpa lotter då eller måste man ha köpt lotter innan? Det fanns en möjlighet där, en liten fönster som öppnades. Nej, man skulle tydligen ha köpt de där lotterna tidigare då. Men det roliga var att Abekos hade då vunnit och det skulle delas ut 61 miljoner kronor till denna lilla by. Och ja, det är fantastiskt. Alltså det är så roligt. Det här är liksom en by som är, ja, men det är välmående och trevlig, men det är liksom inte Torekov liksom. Då man märkte hela byn sträckte på sig och jag var inne på Hamnkrogen, den trevliga restaurangen där du och jag ska äta gåsamiddag i höst. Och där visade sig att en i personalen hade givetvis en sån där lott och restaurangchefen var lite orolig för att den där personen kanske skulle säga upp sig nu när man blir rik. Och hela byn levde upp och sträckte på sig. Tänk vad det kan betyda, 61 miljoner kronor, det kommer ju bli en boom där. Det kommer ju liksom byggas swimmingpools och grejer. Ja, jag har så svårt för postkodlotteriet. Jag har en kompis som har vd för postkodlotteriet, men det känns som att det bygger på någon slags kollektiv avundsjuka och missundsamhet. Man köper lotter bara för att inte stå utanför om någon annan vinner. Och så har man den här konstiga upplägget att man låtsas vara icke-vinstdrivande fast man bara skickar royalty-pengar vidare till något holländskt moderbolag. Jag är djupt misstänksam. Jag håller helt med dig. Jag kollade faktiskt upp det där. Du har helt rätt. Det är något holländskt, eller som vi säger nederländskt, för vi vet ju inte ifall det är Holland. Men ett nederländskt bolag som säger att de gör någonting gott för pengarna, men ja. Eller så gör de någonting gott för pengarna och jag borde sluta vara misstänksam och bitter. Men jag kan inte. Och det är därför jag har ett jobb. Men däremot så är vi jätteglada för de trevliga människorna i Abekos som har blivit rika. Ja. Tänk för det är 61, jag har ingen aning om hur man lotter som såldes i lilla Abekos, men tänk om det är 61 personer så fick alla varsin miljon. Det skulle vara trevligt. Undrar vad som händer med Abekos. Är inte alla miljonärer i Abekos? Det känns som så väl. Nej, absolut inte. Nej. Det är en väldigt normal, trevlig by. 2 sätt att bli vinnare på fotboll. Vill du ha det? Ja.
Ett är, skriver Deutsche Bank, att investera i starka varumärken som har stor kulinarisk exponering mot värdstäder, alltså städer i USA där man spelar fotbolls-VM. Sweetgreen är en matkedja som har högst ranking, följt av Shake Shack som du kanske känner till, hamburgerkedjan. Och på tredje plats kommer Cheesecake Factory med en 29%. Jag vet inte exakt hur man har räknat här, men en relativt hög närvaro i VM-hungriga. Jag antar att man tittar på fotboll, går ut på krogen, går till Cheesecake Factory och beställer mat. Jag förstår. Cheesecake Factory är en riktig raket på New York-börsen, ska jag tillägga. Upp kraftigt det senaste. Framförallt sen i våras. Så några verkar liksom tagit rygg på den här analysen. Bara i juni har aktien klättrat från 60 till $75. Det här är lite en favorit i repris när vi analyserar mat och börs och gärna äter samtidigt. Du tog ju med dig massor med kulinariska läckerheter när vi skulle analysera presidentkandidaternas preferenser inför presidentvalet för 2 år sedan. Men det här är ju roligare, för här, du kan ju faktiskt äta på Cheesecake Factory. Det är till och med en ganska rolig upplevelse för den som är i USA. Det är som en jättediner där man kan beställa precis allting. Du kan ta en stor Oreo milkshake och sen kan du beställa en stek med en hummer ovanpå eller bara en mac and cheese. Är det sant? Ja, jag har varit där. Det måste jag. Det är en av mina alltså inom halvlustiga americana-upplevelser så är det en favorit. Jag går på Cheesecake Factory en gång varje gång jag är i USA. Jaha. Lite du för måste ta med mig dit. Ja, det ska jag gärna gå på det. Absolut. Köp aktien också. Ja, vi nämnde AI-klubben, kommer du ihåg det? Börsnoterat fotbollslag med AI Abrovink tidigare. Tydligen så är FC Porto det börsnoterade fotbollsbolag som har gått bland de allra bästa, upp omkring 350% på 5 år. Vi borde åka till Porto också, portvinets hemstad. Portugals andra stad och tydligen en duktig fotbollsklubb också. Även Danska Parken Sport och Entertainment som äger FC Köpenhamn har gått starkt, 159% på 5 år. Följt av Benfica, 137%. Det här skriver aktiesajten Global Gains och min gamla kollega Carl Lantz och Per Ståhl. Men får man samtidigt passa på att dissa alla de här analyserna som nu försöker, alla dessa analyshus som nu försöker att berätta om vilka makroekonomiska konsekvenser ett VM har. Att om det och det landet vinner så kommer BNP att gå upp med 1/10 och så vidare. Det låter ju som att du kastar sten i glashus efter din ABKs-analys precis nyss. Men nej, vadå? ABKs tillförs ju 61 miljoner kronor. Ja, men skulle inte Curaçao tillföras det om de vann VM? Jo, kanske de inte gör det. Han gjorde ett mål mot Tyskland i alla fall, va? Men jag tänker om de här... Ja, men det är för att det är massor med bankekonomer som får feeling. Ja, det är jätteroligt att vinna VM. Ja, men det är ju det. Jag har ju inkorgen är full med lustiga analyser på det här. Jag har redan pratat om VM-bucklans guldvärde och nu slängde jag med 2 ytterligare analyser. Visst, folk på bank har tråkigt och vill spetsa till tillvaron lite. Precis som vi här i Börsor. Läste du Pontus, vår kollega Pontus Semi? Hans analys. Pontus Semi Johanssons analys eller betraktelse över Sivers bolagsstämma. Ja, jag tyckte den var underbar. För de som inte har läst den, gå in på efn.se och leta upp den. Det är alltså vår kollega Pontus, som numera kallas Pontus Semi. Som heter den egentligen. Men vi kan kalla honom Pontus Semi, absolut. Pontus Semi, för att han täcker Sivers. Och bland annat. Men han skriver väldigt, väldigt roligt om att han köpte sig en aktie i Sivers för att vara på deras bolagsstämma. Och där hände det grejer. Eller inte. Det hände väl ingenting, eller hur var det? Nej, exakt, eller inte. Tråkigt. Du, Ericssons vd-byte, är det en icke-händelse eller är det veckans största grej på börsen? Jag vet inte. Alltså det är en stor grej på sätt och vis, för det är ett stort bolag och Börje Ekholm har gjort sitt där.
och har väl gjort det bra i väldigt många bemärkelser. Men han är väl också ansvarig för ett av de sämsta företagsköpen i svensk ekonomisk historia. Så är det. Klassisk Ericsson, Vonage-förvärvet förstås. Samtidigt så går det ju ganska bra för Ericsson äntligen. Efter inte bara 7 svåra år utan 10 år har han väl varit vd. Var det inte 2016 han fick det här? Jo, jag tror det. Och de som kan Ericsson säger att han har lagt grunden för en fin framtid för bolaget. Det har han ju efter att ha gjort samma gamla misstag som företrädarna gjorde. Nu ser det bra ut. Min instinkt var att det var rimligt att han slutade nu när det äntligen går bra för Ericsson. Han har kämpat med det jättelänge. Han ville väl, som jag uppfattade det, aldrig riktigt bli vd. Eller så övertygades han om att det var en fantastisk sorti på en illuster karriär att rädda den svenska kronjuvelen. Det kanske han delvis har lyckats med nu, men nu får han väl äntligen dra sig tillbaka till Colorado och Connecticut. Marknaden handlade ju faktiskt ner aktien några procent på det här. Kanske lite orolig över att han såg någonting som vi andra inte ser, eller att han mest tänker på sin frikostiga ersättning och på något sätt drar sig ur vid ett tillfälle. Men jag tror att det är rimligt att kliva av i det här läget. Intern efterträdare, allt var väntat, ganska välkrattat. Välkrattat får man säga. Bures vd slutar också. Där har jag inte så mycket Vad sa du? tillföra. Bure byter vd också. Okay. Ja, det stämmer ju. Efter väldigt, väldigt många år. Så det är nog också en ganska ordnad sorti. Plus att han väl är kvar under ett helt år medan Patrik Tigersköld, styrelseordförande, huvudägare, letar efter en ersättare. Kommer du söka jobbet? Nej. Nej, jag bara... Vi vill fortsätta podda. Ja, vi ska absolut fortsätta podda. Jag tror inte jag är en bra chef faktiskt. Jag är en bra människa på många sätt, men inte en ledare på det sättet. Jo, det tror jag att du är. Du har ju varit det vid olika tillfällen. Ja, de tillfällen har tagit slut. Nej, men jag upplever att du var väldigt poppis som det. Oj. Ja, då säger vi det. Vi säger det. Jag läste jag är i alla fall lite tankspridd och oorganiserad, men jag har många andra goda egenskaper. Det har du. Jag läste en intressant AI-spaning i Wall Street Journal. Nu kan man säga men AI-spaningar, är vi inte lite trötta på det? Har vi inte tjatat för tillräckligt om AI? Och jag ser ju hur du tittar så lite uppgivet på mig. Men för att sammanfatta, det här är faktiskt lite spännande för att Wall Street Journal har tagit tag i 16 riktigt kompetenta nationalekonomer. Och nu snackar vi liksom verkligen Nobelprisade ekonomer också. 15 av dessa 16 tror att AI kommer att ge tydliga produktivitetsvinster under de kommande åren. Och det kan man säga, ja men det är väl det vi diskonterar på börsen. Ja, men det är väl bra att få en bekräftelse då. AI har ju ännu inte påverkat arbetsmarknaden särskilt mycket, trots alla rubriker och sådär. AI-kunskap blir liksom en grundläggande färdighet för oss alla. Alla måste... Ja, jag håller med. Men den stora skiljelinjen, det är försvinner jobben. Och då säger 15 av dessa 16 att AI leder till nettoförlust av jobb. 8 tror på ungefär oförändrad total sysselsättning och 2 tror på fler jobb totalt. Så det är långt ifrån... Det är långt ifrån någon konsensus om arbetsmarknaden helt enkelt. Men den historiska analysen ger ju ändå vid handen att teknikrevolutioner leder till ökad sysselsättning. Vilket skulle bevisas? Jag tänkte det är lite raljant säga att om ekonomerna tror att det kommer att leda till färre jobb så kommer det att resultera i flera jobb. Men det kanske är lite för banalt. Dessa 16 ekonomer väljer också ut vilka jobb som är mest utsatta. Då är det callcenter-personal, administrativa tjänster, standardiserad bokföring, enklare programmering, rutinarbete inom juridik, översättningar och standardiserad reklam och marknadstext. Ja, det var väl inte så överraskande. Nej, men det är ändå, det förstärker ju...
det förstärker en evigt självförstärkande bilden av en K-formad ekonomi på något sätt. Det här låter ju som att ungdomar och juniorer fortsatt har en nedförsbacke, medan duktiga chefer och AI-verbala på något sätt klättrar till toppen. Det sa Stefan Sjöstrand för övrigt om stugförsäljningen. Och så att de dyraste stugorna fortfarande såldes, alltså 10 miljoner upp. Där fanns det fortsatt en marknad. Och de billiga lägenheterna gick också, men mellansegmentet var motigast i fjällen. Man ska akta sig för mellanmjölken alltså. Men det är de här ekonomerna avslutningsvis också säger, som kan vara lite spännande utifrån ett börsperspektiv. Det är vilka områden som kommer att gynnas. Och då är det framförallt medicin, diagnostik, forskning, ingenjörsyrken. Och det är ju väldigt spännande. Alltså, man kommer tillbaka till vilka är AI-vinnarna. Hälso- och sjukvård är nog en sådan, i min gissning. Hoppas det. Jag hoppas att inte hälso- och sjukvård förblir den här eviga förlorarsektorn som vi snackade om lite grann tidigare. Det tror jag inte heller. Det blir väl bara i alla fall jag blir bara skröpligare. Avslutningsvis väl AI. Intressant paradox. Juniorer kan gynnas, säger dessa kloka ekonomer. Nu snackar vi. Berätta. Det var ju exakt. Ja. För att AI gör det lättare för unga att prestera på en hög nivå snabbare. Och det är ju väldigt intressant, för när jag pratar lite med ungdomar i min närhet så får de väldigt avancerade uppgifter på sina jobb. Långt mer avancerade än vad vi fick när vi var i den där 25-årsåldern. Och då tänkte jag på det när jag läste den här AI-analysen. Alltså, en nyanställd, det säger då de här ekonomerna, kan få en AI-coach som hjälper till med kundmöten, analys eller problemlösning. Ja, varför inte? Ja, men, nu ändrar jag mig. Jag tyckte det var en dålig och tråkig rapport fram till pivoten här på slutet som blev nydanande och optimistisk, får vi väl säga. Ja. Och sen en annan vinnare är små bolag. Och det är här jag ska knyta ihop säcken med småbolaget. Festen på Stockholmsbörsen som vi ser fram emot en vacker dag. För att man tror att mindre företag kommer gynnas allra mest. För tidigare har liksom stora företag haft massor med fördelar med stora organisationer, mycket personal och stödfunktioner och sådär. Och AI minskar ju det här värdet av den typen av, vad ska vi kalla det, skalfördelar. Stordriftsfördelar. Ja, det där är jätteintressant. Då skulle det kunna vara en entreprenörsboom eftersom alla människor nu får redskapen för att utmana jättar och strukturella vallgravar blir mindre värda. Ja. Det borde kunna, om det blir så borde det kunna möblera om en hel del börsvärderingar och det har det väl på sätt och vis redan gjort. Och det låter ju också upplyftande för den lilla människan på något sätt. Verkligen. Det är jättespännande. Heja småbolagen, heja AI. Ja, men heja småbolagen, heja entreprenören, heja utmanaren, heja David mot Goliat, heja Henrik Mittelman. Men jag är fortfarande glad över att överstatlighet och förmynderi lever kvar. Bryssel ska nämligen förbjuda elskotrar från 2027. Alltså Brysselstaden, inte Bryssel som EU-huvudstadssymbol. Alla dessa livsfarliga och stökiga hyrfordon ska tas bort från trafiken. Vad säger du om det? Vad skönt. Alltså jag avskyr de där. Alltså när man går över en vanlig gata i Stockholm så är man livrädd för att bli påkörd. De respekterar ju inte röda ljus och övergångsställen. Alltså, bort med dem. De har dålig disciplin i trafiken. Jag la in ett inlägg på det här på X och fick höra att 200-300 allvarliga hjärnskador årligen skapas tack vare dessa. Och de kostar ganska mycket per patient. Olyckor med elsparkcykel har ökat markant. Kostnaden är väl en sak, men det är ju värre att det är väldigt synd om de här människorna. Ja, både den som åker på cykeln och den som blir påkörd antar jag, för det är väl ofta mer än en inblandad. Bra, då sparar vi pengar genom att ta bort dem. Jag har till förbud på min lista och det är den allmänt utskällda brittiska premiärministern Keir Starmer som vill förbjuda, håll i det nu, han vill förbjuda alla under 16 ska förbjudas att använda sociala medier.
Jag såg det. Vad tycker vi om det? Nästa vår så ska plattformar som TikTok, Instagram, Snapchat och YouTube, Facebook och X alltså inte vara tillgängligt. Jag tycker 16 låter som en ganska hög ålder, men jag är i grunden lite fascinerad och kittlad av detta. Jag ser hur min egen 13-åriga dotter använder WhatsApp lite mer än vad jag skulle vilja som pappa, och jag tror nog att många föräldrar slits med det här. Förbud kanske inte är lika bra som mognad, insikt och avhållsamhet. Så jag är lite skeptisk, men lite positiv också. Det var ett tråkigt svar. Ja, lite. Samtidigt tycker jag att i hela den här diskussionen så glömmer man bort det alldeles fantastiska med mobilen och den typen av prylar. Alltså tänk vad det har gjort med ens liv. Jag tycker det är helt underbart. Jag kan liksom ladda ner böcker, jag kan kolla på film, en hel värld som bara öppnar sig. Och man kan hänga i en liten by i Frankrike eller i Abbekås utan att vara miljonär och vara en del av någonting mycket, mycket större. Jag tycker det är fantastiskt. Jag tänker ofta på det, vilken glädje man har av detta. Henrik Mitterman låtsas att han inte är miljonär. Det sa jag inte. Jag sa att i Abbekås kan man vara där utan att vara miljonär. Jag vill inte gå in på någon privatekonomisk spaning här. Jag håller med. Det var roligt att du alltid kan ta ett positivt take på allting. Självklart är det så. Kanske mänsklig psykologi att man på något sätt man får en massa privilegier och så kliver man upp på en ny platå och fokuserar genast på det dåliga. Eller så är det bra att man på något sätt putsar vidare och blir bättre som människa. Ska vi prata om SpaceX? Vi har inte pratat om SpaceX alls. Nej, det har vi inte. Gick till börsen förra fredagen, samma dag som vi sände ut vår förra podd. Och gick ju ganska bra, får man väl säga. Ja, det får man verkligen säga. Det måste vara årets understatement från Gabriel Mellqvist. Ganska bra gick det med denna extremt högt värderade notering. Som nu, och jag tycker det är så intressant för du och jag surrade i förra veckan om likheterna mellan tennisspelaren Rafael Nadal och Atlas Copcos vd. Båda jobbar hårt och sliter. Jag fick sån feeling så jag skrev ihop en krönika om det som jag förhoppningsvis ligger ute på efn.se när ni lyssnar på detta. Eller det gör det kanske inte, det är först nästa vecka kanske, jag tror det är uppehåll. Skitsamma. Det är varannan veckas utgivning på sommaren av Finansmagasinet kan man säga. Ja, men som krönikör ska man lämna god tid. Det finns alltid något att läsa. Det finns alltid något att läsa på efn.se. Fortsätt. Jo, men jag skrev ihop en krönika om detta. Likheterna mellan Rafael Nadal och Atlas Copcos vd, långvägaren från Sao Paulo, som har tillbringat hela sitt ingenjörsliv på just Atlas Copco. Så tänkte jag på det. Atlas Copco som är en sån fantastisk vinstmaskin. Visst, det har inte rosat marknaden de senaste 2 åren på börsen och den relativt nya vdn har inte heller rosat marknaden, 2 år nu eller någonting, med rätt så halvrisiga rapporter. Men alltså allting är relativt. Men, vad har det här med SpaceX att göra? Jo, det är att Atlas Copco i relation till SpaceX är en pyttespelare. SpaceX värderas till 25 gånger Atlas Copco. Och då ska man komma ihåg att Atlas Copco har gjort fantastiska vinster. Inte de första decennierna på 1800-talet, men sedan dess. Och SpaceX fortsätter att göra förlust, men är värderad till 25 gånger Atlas. 2,7 tusen miljarder dollar. Nästan dubbelt så mycket som Tesla som är på 1,5. Det ligger ju på liksom topp 10 nu, någonstans mellan Microsoft och Amazon. Jag är fascinerad att Microsoft går så dåligt på börsen just nu. Microsoft hade ju intäkter i senaste rapporten på 282 miljarder dollar. Vinst på 100, va? Vinstmarginal på 36%. Amazon intäkter på 717 miljarder dollar. Drygt 10% eller 11% i vinstmarginal där. SpaceX
19 miljarder dollar. Lite mindre än 717 respektive vad sa vi nu, 282. Och en förlust på 5 miljarder dollar. För det måste man ändå komma ihåg. Jag menar, vi kan ju glädjas åt börsrally och jag tycker alltid det är roligt när börsen går upp och jag hoppas alltid att den går upp. Och över tiden så tenderar det ju att göra det. Men man har ju kunnat raljera lite över liksom, uppgångarna, inte minst i USA med tanke på att det är mer en värderingslyft mer än att vinsterna har ökat. Men det stämmer ju inte med de här främsta bolagen. Där är det ju, som du precis är inne på, fantastiska vinster. Alltså Absolut. Microsoft, det är helt makalöst. Fast inte i SpaceX. Där har man liksom 7 respektive 3% av intäkterna från Microsoft och Amazon och vinster har man inte alls. Nej, men det är makalöst. De andra är ju makalöst. Och att Microsoft går dåligt på börsen. Jag har tyckt att det var en köpvärd aktie förut. Det var nog lite för tidigt återigen. Men det känns ju kittlande och spännande. Eller så gör marknaden som så ofta en helt korrekt bedömning. Att liksom, vi kommer göra oss oberoende av alla dessa program. Fast det stämmer ju inte. Vi måste ju ändå ha den där softwaren, eller hur? Ja, men Microsoft kanske är ett Ratos eller Novo Nordisk nu. Man tycker det ser billigt ut när den handlats ner. Och så blir det bara billigare och billigare och billigare. Med Gabriel Mellqvist aktietips rakt ner i fattigdomens ruin. Och glöm inte att månadsspara i Exakt Bear. Ska vi fira midsommar? Det tycker jag. Vad ska du göra? Jag ska åka till kompisar utanför Strängnäs och bada och tyvärr köra bil så inte dricka så mycket snaps. Men äta sill i alla fall och fira traditionellt som jag tycker om att göra. Knyta en krans till barnen, sjunga en sång, dansa en ringdans. Väldigt trevligt. Och sen blir det Almedalen, konstigt nog. Kan jag berätta om nästa vecka. Dit. Ja. Wow. Inte min grej. Hälsa på stockholmare fast i Visby. Men jag träffar kompisar, ska bo hos Magnus Dagel, som vi pratar om ofta här i podden, så det ska bli kul. Jättetrevligt. Jag säger i podden så att det är officiellt så han inte kan ta tillbaka inbjudan. Nej, men sån är inte Magnus. Nej, han står på sitt ord. Precis som Henrik Mittelman, denna gigant bland giganter. Glad midsommar, Henrik. Glad midsommar. Vi ses. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.